Hej, jag heter Kim Loeld och jag är ordförande i Haninge kvinnojour. Jag leder också ett projekt som heter Nej till våld mot kvinnor och barn. Under oktober kommer vi att göra en barnkampanj i våra sociala medier. Och syftet med det är att utbilda vuxna människor att se, höra och agera för att skydda barn från våld och att respektera barn och ungdomar. Det här ska naturligtvis gälla både i hemmet, i skolan och på fritiden i de sammanhang där barn och vuxna möts. Och det här är ju då i enlighet med barnkonventionen och den nya svenska lagen som gäller från 1 januari i år. Och under kampanjen, i kampanjen ingår att träffa våra politiska partier i kommunen. Och idag så har vi nöjet att träffa Dennis Askling från Sverigedemokraterna. Hej Dennis. Hejsan, hejsan. Kan du kort berätta om ditt uppdrag här i kommunen som politiker? Ja, nej men absolut. Ja, nej men som sagt, jag heter Dennis Askling. Jag är 26 år. Jag är gruppledare för Sverigedemokraterna här i Haninge kommun. Är Haninge kommuns yngsta gruppledare, så jag hoppas att jag kan bringa in ett yngre perspektiv både i det här men också i det politiska samtalet. Okej, spännande, ja. Dennis. Men då ställer jag de frågor som jag har mejlat till dig inför det här mötet. Ja. Så, vad gör ni i ert parti, Sverigedemokraterna, som ni är särskilt stolta över när det kommer till barns rättigheter i kommunen? Mm. Ja, men det vi har gjort här i kommunen primärt var ju att vi förra året la en motion, eller i år menar jag, med Moderaterna, en gemensam motion som handlar om att man inom skolans sfär ska polisanmäla alla typer av brott som begås av barn mot barn. Detta för att väldigt tydligt markera från samhället då att det här är inte okej. Utan man ska inte bara koppla in socialen, utan man ska markera att begår du en brottslig handling så kommer vi också anmäla det till polisen. Mm. Så det har vi gjort i kommunen. Men sen så gör vi också väldigt mycket på riksplan och framförallt inom ungdomsförbundet som verkligen påverkar barn också. Mm. Och vill jag ska berätta lite om dem? Ja, var du stolt över? Vad är du stolt över som du gör för den här kommunen? Jag är väldigt stolt över, framförallt inom ramen för Ungsvenskarna, så har vi verkar för att man ska utbilda all personal i skolan. Från lärare till vaktmästare till de som jobbar i skolköket. Mm. Att känna igen tecken på psykisk ohälsa bland barn och unga. Mm. Så att man på ett snabbt och smidigt sätt kan ta upp de här eleverna och sen hjälpa dem. Så att om det är så att man mår psykiskt eller fysiskt dåligt kan få hjälp så att det inte leder till någonting värre i framtiden, att man blir deprimerad eller något annat. Just. Man fångar upp dessa individer i ett tidigt stadium. Jättebra. Mm. Och jag tänker barn som är utsatta för våld mår ju oftast dåligt såklart. Och kan man fånga upp det så är det ju väldigt bra. Mm. Det låter bra. Nästa fråga. I en nationell kartläggning som Stiftelsen Barnahuset publicerade 2017 så visade det sig att 44% av barnen i Sverige har utsatts för någon typ av våld. 44% våld av en vuxen. Och den vanligaste formen av våld är fysisk barnmisshandel som vart fjärde barn har utsatts för. Mm. Och vi utgår från att ni inom Sverigedemokraterna är väl medvetna om det här och undrar vilka konkreta satsningar ni har på agendan för att minska barns våldsutsatthet. Mm. Ja, nej, men du var ju helt rätt att det är ju väldigt många barn som tyvärr har blivit utsatta för våld i hem. Mm. Och någonting som vi tror starkt på är ju dels att man ska skärpa straffen väldigt ordentligt för, så att de här förövarna får ett straff de förtjänar. Det finns allt för många exempel där man har skadat nära och kära men också barn och man har kommit undan med väldigt låga straff. Mm. Och det är någonting som vi verkligen vill få bukt på. Mm. Mycket det. Mm. Så ni fokuserar på det rättsliga så att säga? Ja, alltså, om man kollar i Sverige så har vi ändå en ganska lång tradition med att Man ska inte skada barn. Mm. Det är i våran kultursfär så är det väldigt
fult att göra något sånt. Mm. Det är olagligt till och med. Det är det också. Och vi är ett av de första länderna som införde att det var förbud mot barnaga. Mm. Och jag tycker ändå det visar väldigt tydligt på hur vi från statens håll har markerat att det här är inte okej. Mm. Men sen så kan man ju också, det som jag nämnde tidigare med att man ska försöka hitta fall där barn har blivit misshandlade i ett tidigt stadie. Så man kan hjälpa barnen och sen i långa loppet sätta dit den vuxna eller eller yngre vuxen som har gjort det här. Mm. Och sen på ett hårt sätt. Mm. Okej, okay. Ja. Bra, sista frågan lyder så här. I Haninge kommun är ju av UNICEF en certifierad barnrättskommun. Mm. Och på kommunens hemsida så står det att i enlighet med artikel 3 i konventionen så ska barnets bästa komma i främsta rummet vid alla åtgärder som rör barn. Även om barnets bästa ska prioriteras och väga tungt så kan kommunens möjligheter och andra samhällsintressen komma att ges företräde vid en helhetsbedömning. Hur tycker du att vi som kommun lever upp till artikel 3 i konventionen? Ja, så som jag uppfattar det så gör kommunen ett bra jobb med det. Det jag tycker är viktigt att när man har såna här ändå väldigt tunga dokument och väldigt viktiga saker att förhålla sig till är att det inte bara blir en av många policies som kommunen har. Utan att det blir någonting som man faktiskt aktivt följer upp och sen ser till att det också implementeras. Ja. Och så som jag uppfattar det så gör kommunen ändå ett bra arbete med det. Men sen så kan man ju säkert göra mer saker, för fortfarande så finns det ju barn som kommer i kläm på ett eller annat sätt, inte bara i Haninge utan också i hela Sverige. Mm. Så uppenbarligen så kan man ju göra mera saker. Mm. Men om vi talar bara i Haninge så tycker jag ändå att man har gjort ett rätt så bra arbete med det här. Hur märker du det? Att man har gjort ett bra arbete? Om man kollar på kommunens hemsida så är det uppföljningar kring arbetet med det här. Hur man gör i den politiska sfären för att följa upp vad som har skett. Och det är ändå det som är målet, att man ska följa upp att man faktiskt tagit det här beslutet och att barnkonventionen följs. Ja, du menar att uppföljningsarbetet fungerar i vår kommun? Ja, precis. Okay. Mm. Ja, men då har du svarat på de tre frågor som jag har ställt. Så att jag ber att få tacka så mycket Dennis för att du ville vara med oss här idag. Ja, tack för att ni kom hit. Tack. Mm.